honan lägger ägg så får människor... Så gömmer de och försöker hitta. Igår så kom en påskkärring hem till mig. Det var min farmor och mommo. Hon låtsas att hon var en påskkärring. Så tog hon av sina kläder. Sen fick vi påskliljor. Han heter ju påskkare. Så han är ju en kanin. Först tar man röd målarfärg eller smink. Sen tar man målarfärg eller smink svarta prickar. Och så får man sminka hur man vill sen. Vet du, jag fick mamma slipsil till röda kinnarna. Mm. Jag ska påskpynta och så ska jag flyga till Blåkulla. Mm. Hur ska ni ta dit då? På en kvast. Var har du kvasten då? De är på Blåkulla. Ja, men din kvast, var är den någonstans nu? Jag har inte en kvast, men på Blåkulla hämtar man kvastarna. Aha, okej. Okay. Och, ja. Och så är det eld där bak. Då går det väldans fort, eller? Nej, det går lagom. Lagom, ja. Mm. Den här postkaren, hur ser den ut? Brun! Lite beigebrun och så har den vita ögon, svarta ögonfransar och påskägg med sig. I handen. Springer den? Ja. Nej, hoppar så här. Jättesnabbt. Här. Snabbare än det där, Annie. Och vet du, han har faktiskt kommit hem hos mig när jag sov. Och vet du, han hann inte ens ut. Och då såg jag honom och han var fast där. Så vi hjälpte honom att släppa upp honom. Jag och mamma hållde i honom i en påskägg. Nej, hållde i den i bena. För den hade sånt i bena så att vi hjälpte den. Ja, det var snällt. Mm. Fick ni många påskägg då? Ja, för den tyckte att vi var så snälla. Det var därför. Överraskar vi isen, så får vi lov, så får vi lov. Så här sitter de var de står, så får vi lov, så får vi lov. Och kringar tupparna svisa. Glad!